Hej vänner! Debatten om Israel-Palestina-frågan idag är så irrationell att det var svårt för mig att välja vad jag skulle prata om. Men först och främst vill jag prata om fakta. Israel är Mellanösterns enda fungerande demokrati. Om vi i Sverige stödjer demokrati så har vi en plikt att stödja Israel också. Faktum är att Israel är det enda land där palestinier får delta i demokratiska val. I resten av Mellanöstern så bryr man sig inte om vad palestinier har att säga. Det är något som inte hörs i media. Nästan alla arabiska länder har en lagstiftning som diskriminerar palestinier. Det är inte ofta man hör detta i Sverige. Det man istället hör är att Israel är en apartheidstat. Jag vill gärna prata om en apartheidstat, för jag kommer ifrån den. I Iran, om du går till en buss så finns det en plats för män där framme och för kvinnor där bak. Om du går till en taxi så sitter en man i taxi där framme och kvinnor ska sitta där bak. I olika byggnader så finns det platser för kvinnor och så finns det platser för män. Det är ganska lätt att beskriva en apartheidstat. Men ingen har sagt till mig varför Israel är en apartheidstat. Ingen bryr sig om att berätta varför eller förklara varför. Men det som ni förstår, det är ganska lätt att beskriva hur en apartheidstat ser ut. Man säger inte heller att Iran är en apartheidstat. Men det finns vissa som har försökt att förklara varför Israel är en apartheidstat. Två vänsterpartister skrev en debattartikel. En av dem heter Torbjörn Björlund som är riksdagsledamot. Och de skriver att i Israel så vill Israel tvinga muslimer att bli judar. De skriver detta i en seriös debattartikel som de tror är seriös. Men jag vill gärna berätta lite om fakta här. 17% av Israels befolkning är muslimer. Hur kan man skriva något sådant när 17% av Israels befolkning är muslimer? I Israel finns ungefär 400 moskéer där imamerna är anställda av staten. Israel ger alltså lön till imamer för att de ska predika, för där finns det religionsfrihet. Men så har vi vänsterpartister i Sverige, en riksdagsledamot som på fullaste allvar skriver att det inte finns religionsfrihet i Israel. Det är vad de skriver. Jag bara undrar, när kunde människor börja ljuga om Israel i Sverige? När hände det? När lät vi människor ljuga om Israel i Sverige? Och så har vi journalister i Sverige som ska granska politiker som ljuger. Men en dag så vaknade de upp och de sa: idag ska vi sluta granska politiker som ljuger när de ljuger om Israel. Och det är vad som händer i Sverige. Mina vänner, jag önskar det fanns Palestina-vänner i Sverige. Jag önskar det. För visst finns det folk som kallar sig Palestina-vänner. Men vem de stödjer, det är ju heterosexuella palestinska män som stödjer Fatah och Hamas. Om du råkar vara en palestinsk människa som inte stödjer Fatah eller Hamas, och så råkar du vara kvinna eller homosexuell, då har du inte så många vänner i Sverige bland palestinavännerna. Du får inget stöd. Det fanns faktiskt en hiphoppare som flydde från Gaza till Sverige och han fick inte så mycket uppmärksamhet av palestinavännerna. Mina vänner, i Gaza så fängslas palestinier om de råkar vara homosexuella. Och det är ju en stor grej. Det är ganska extremt att fängsla någon på grund av hans sexuella läggning. Ändå är det inte något man hör i Sverige om de här människorna som anser sig vara palestinavänner. Nej, det finns inga palestinavänner i Sverige. Det finns absolut inga palestinavänner. Vänner, det är inte långt ifrån att ljuga om världens enda judiska stat till att börja ljuga om judar i allmänhet. Antisemitism i Sverige hänger ihop med att media och politiker i Sverige har fört en debatt
om Israel-Palestina-konflikten som är baserat på lögner. Det är inget sammanträffande att Stefan Löfvens kommentarsfält fylls av antisemitiska konspirationsteorier från 1800-talet när Löfven skriver att Israel har rätten att försvara sig. Och ni kan vara säkra att Löfven aldrig igen kommer att skriva att Israel har rätten att försvara sig. För det finns vissa i det här landet som kämpar mot antisemitism och det finns vissa som anpassar sig till antisemitism. Det är därför vår närvaro här idag är så viktig. Att vi är här och pratar om fakta och säger att kampen står mellan Mellanösterns enda fungerande demokrati som försvarar sig mot terroristorganisationer och diktaturer är ett förnekande av alla de lögner som producerar antisemitism i Sverige. Vi som är här idag kommer aldrig anpassa oss till de antisemitiska konspirationsteorierna som sprids i Sverige. Vi kommer alltid kämpa mot antisemitism. Tack för att ni lyssnade.